spelare idag som bara utvecklas och blir bättre och bättre. När han börjar måla och får lite, sen blir lite poängspelare, tror jag han kan bli fantastiskt duktig. Sen ser det ut när spelarna kommer in på planen i det här ödesderbyt. Det var någon som sa dödsderby till och med. Det kanske är att ta i lite grann. Kan vi ha en runt 15 000 åskådare? Det var 16 000 när de båda lagen möttes i våras. Och så var det den riktigt dåliga siffran faktiskt förra hösten då också. De här båda lagen hade det tungt med 12 000 åskådare. Och du vet hur känslan är att kliva ner där derby med lite extra adrenalin, och särskilt en dag som denna, Mikkel. Absolut, absolut. Jag hoppas verkligen de har taggat och inte har någon nerv alls, för det går inte att spela med för mycket nerv i kroppen. Jag tycker de matcher ni har spelat i alla fall, de är bra på att liksom fokusera på fotbollen och ta bort allt annat utomstående press. Ja, vi tackar för att du kom förbi, Mikkel. Det är lite så. Bromma-pojkarnas nästa match är... Det är på söndag, tror jag, mot Trelleborg. Jag vill bara testa det. Hur går det i matchen förresten? Vad tror du? Jag hoppas att hela mitt hjärta litar att Hammarby vinner, även om det kan bli lite struligt med oss i tabellen. Men jag har fortfarande hjärtat i Hammarby, det har jag. Härligt. Pelle, vi kör om en liten stund, och alla ni andra också, då vi ska få avspark här på Råsunda. Ödesderby, som sagt. Både Djurgården och Hammarby har fyra raka matcher utan vinst. Match dags på Råsunda. Hammarby mot Djurgården. Mikkel Jensen har lämnat oss med hjärtat i Brommapojkarna också. Han håller tummarna för Hammarby här borta också lite grann just nu. Och hur går det, Pelle? Laget som klarar av pressen att balansera den bäst kommer att vinna den här matchen. Men jag tror ändå på kryss trots allt. Jag tror känslor, det luktar lite så. Oavgjort tips här uppifrån alltså. Nu är det dags för tränarkommentar. Just så, Tommy, vi har med mig André Egler, Djurgårdens tränare. Ångestderby har ni varit inne på. Det är ändå bara 3 poäng som står på spel. Men hur viktig känns matchen för er? Ja, det är väl klart att nästa match är alltid det årets viktigaste, och just nu står derby på spel, och det känns som att det kommer att bli en bra match för oss idag. Ni har ingen positiv trend direkt. Hur känns det i laget? Ja, det är väl klart att förluster tar hårt på oss, men samtidigt så är det här en annan karaktär på den här matchen. Det handlar väldigt mycket om hjärta och en himla drivkraft, va? Och det passar oss rätt bra i tiden nu. Hur skulle en seger kännas här? Ja, det är väl klart att det skulle vara jätteskönt. Vi sliter hårt för att ta de här segrarna, och en seger där blir alltid något extra. Lycka till. Tack. André Eglerts så långt. Vi har med oss Tony Gustafsson också som kommer här. Hej Tony. Du har ganska bra statistik i derby mot Djurgården. Vad är det som ni brukar lyckas med? Ja, det är djupledsspelet på backlinjen. Aggressivt pressspel på mitt plan och hota backlinjen i djupled. Att det har varit lite skadeproblem och så i veckan, har det stört er? Det är klart lite grann, man får göra lite ändringar, men det är väldigt sugna spelare som kommer in, så jag tror inte det ska ha någon avgörande påverkan. Det här med taggningen och så, är det ett problem att man får hålla tillbaka dem, eller ska det vara så? Nej, det ska nog vara så. Själv hade jag ståpäls med det här tifot, så den matchen har vi redan vunnit, nu ska vi vinna den på plan också. Lycka till med det. Tack. Så är det, då kör vi det här derbyt. Det är Djurgården mot Hammarby, kanske inte säsongens mest välspelade match har vi framför oss, men definitivt en av de mest spännande. Lasse och Jens, varsågoda. Ja, de är så laddade att spela igång matchen. De har stått och hoppat nu i 2 minuter, spelarna, så det är lika bra att vi får sparka igång här, tror jag. Jonas Eriksson från Sigtuna, huvuddomaren i matchen, startar vad som kallas här i Stockholm för ångestderbyt. Och det beror ju såklart på att båda klubbarna är i farlig närhet av att antingen åka direkt ur fotbollsallsvenskan eller hamna på en kvalplats. Vi har mycket varmt i Solna idag. 27 grader står termometern på vid tillfället för avspark. Och i solen, ja, då går kvicksilvret upp över 40 grader. Det ska vi ha med oss när vi bedömer spelarnas prestationer. Och framförallt hur de hanterar tempot matchen igenom. Första anfallsförsöket går till blåränderna. Det är Djurgården och Mattias Jonsson. Och då har domare Eriksson redan blåst av en frispark för Djurgården nära mittlinjen. Såklart förväntar vi oss relativt mycket närkamper och tufft spel i inledningen. Det gör nog Jeglic och Steve Galloway i Djurgården också. John Tower, som spelar idag som vänsterback för Djurgården, kom in i paus i Djurgårdens senaste förlust mot Gävle. Gjorde en bra insats då och får förtroendet från start idag.
Milic har petat ner bollen för Koivasto. Marcus Johannesson, högerbacken i Djurgården, Petter Gustafsson fick inte bollen den gången. Det fick inte Raja Laxson heller, utan Emil Johansson i Hammarby tar hand om bollen istället. De nya i Hammarby, nummer 19 på tröjan, toppspelare Rafael. Han har ju tre spelare i den här startuppställningen som står på max två matcher. Här kommer Johan Oremo i Djurgårdströjan för första gången sen slutet på maj månad. Med det avslutet. Vi har Michal. Som har ett förflutet i Djurgården. Sju matcher i Allsvenskan till och med för klubben, för Schabani när han lämnade. Det finns, det är en sån här match som det finns mängder med bisatser. I ett resonemang så kan det kopplas på hur mycket som helst nästan. Det är så i Stockholmsläget. Som skjutade förbi i bild också. Nathan Colsey på sitt tappade den här kappen mot Johannes, som har vunnit en frispark sedan tidigare. Det blåses faktiskt in sitt sekvens ännu tidigare än den som vi såg repris på där. Andreas Dahl ska slå frispark. Situationen, Wahlström, inte riktigt säker när han går ut på den där bollen, tycktes han. Fick mycket kritik för sin insats senast mot Gävle. Oskar Wahlström. Det är lags och stressar Schaman, och så kommer fler djurgårdare. Milic och stör också, där är Haris Laitinen. Den sparken får du beteckna som befriande. Första matchen från start alltså för Hammarby år. Sju inhopp har han på sitt konto. Och det är ju med anledning av att Hammarby har många återbud centralt på mitt. Drog ni någon slutsats, Jens, av vad du hörde av Jeglerts och Tommy Gustafsson före matchen? Ja, Hammarby gick ju segrande av vår derbyt, och det var egentligen exakt samma gameplan, eller vad du ska kalla det, spel, idé som Hammarby hade då, nämligen att pressa Djurgårdens mittfält, vinna bollen högt upp och inte minst att kunna såra Djurgården i djupled. Det lyckades man med. Jag tror för all del att Hammarby har en själ, och den är att rulla fotboll, och det är den som de behöver få igång. Det är det jag tycker egentligen. Djurgården med Oremo och Jonsson på topp kan spela lite grann rakare fotboll och ändå få ut en del av det. Och jag tror det är så vi kommer att få se modigare Hammarbyare mot rakare djurgårdare. Ganska tydlig ljudkuliss. Håll med om det från Råsunda. Publiksiffran någonstans mellan 16 och 20 000 åskådare enligt förhandstipset. Oremo för Djurgården och Raja Laxo därpå. Det blir Emil Johansson sättande. Ett jättefint skottläge för Oremo när han får vända upp 5 meter utanför straffområdet. Men det gäller att söka kantalternativet och Raja Laxo istället. Daniel Sjölund fick bollen. Oremo igen. Det är hans andra avslut på kort tid, och då har han dessutom haft läge och haft ytterligare. Jag tror han känner på sig att han skulle ha avslutat i förra läget och därför inte vill säga nej till det här. Intressant, du är inne på det. Avstängningar på Castrotello och Fredrik Söderström. För Hammarbys passningsspel är ju de väldigt centrala spelare, inte minst Söderström. Jag säger inte att han är världens bästa fotbollsspelare, men han tar ett väldigt stort ansvar. Är alltid spelbar och alltid beredd att försöka göra någonting. Intressant att se hur Haris Laitinen klarar av och bidrar med den delen. En annan spelare, Carlos Gaeta, drabbats av halslös för Hammarby som också... Gaeta alltså var ett alternativ att spela den rollen som Laitinen nu får förtroende på. Rafael, ny spelare på topp för Hammarby. Var det med de två senaste matcherna. Mittfältspelare också vid namn Claudio Ny, liksom en annan utspringande Slojutro. Vlado Slojutro som är svensk i passet. Claudio och Rafael är brasilian. Mattias Jonsson är avvinkad av den assisterande domaren Fredrik Nilsson, som tyckte att Jonsson var tuff. Ja, det är en screening skulle man kunna säga. Jag tycker den är rätt hårt. Jonsson ställer sig i ryggen på försvarsspelaren som backar in i honom, och så sedan så kan Jonsson den vägen komma först på bollen.
Och försvarsspelare kommer nästan alltid undan med motsvarande verktyg mot en forward. Claudio är det som springer mot Toni Koivisto. Och bollen är över linjen så han är avblåst. Claudio inkast i Djurgården. Även om Hammarby alltså gjorts av Mikkel Jensen som var gäst hos oss före programmet upp hos Tommy och Pelle, så har de också då förstärkt laget. Bland annat med Claudio ni såg där. 19 Rafael har vi pratat om och så Vlados Lujutro. Långårig kille som attackerar Peter Gustafsson i andra situationen. Lujutro kanske den som var mest intressant i Hammarbys förra match och visade på en hel del intressanta kvalitet. Jag tror utan att du har liksom fått lära känna de här spelarna så kan det ju vara så att de rent spelare för spelare, om man lägger ihop totalen, har gjort Hammarby till ett bättre lag. Men Tony Gustafsson har ett jättejobb att få de här 4-5 nya spelarna, för det vill jag ändå räkna in Järnbrandt och Andreas Dahl också, att fungera i spelet. Och därför från början behöver det inte vara så att totalen blir bättre, utan snarare kanske till och med kommer att ta ner laget innan nya spelarna in i systemet. Milic får frispark i mittcirkeln. Där är Jan Tauer som möter Claudio alltså. Men däremot Mattias Jonsson som är på rätt sida. Schaban och Jonsson kolliderar. Spelet går vidare. Nu kommer en del tuffa närkamper efter varann. Claudio har fällt Jan Tauer och Jonas Eriksson blåser frispark för Djurgården och Claudio får en tillrättavisning eller möjligtvis ett kort också. Tauer är van att spela tufft på egen hand och kan även ta Jonsson som fullföljer lite gärna in i Schaban, men ingenting att tala om, en fin duell mellan två fina spelare. Som är mitten 30 ungefär, Rami Schaban 34, Jonsson 35. Jonas Eriksson gav aldrig något kort till Claudio och sa lugna ner er. Eriksson är en av de domarna i Allsvenskan som varnar allra minst. Så också gäller det i den här matchens inledning. Ja, det var typ en fint utav Raja Laxer. Där kommer Sjölund och där är Koivisto. Så här kan det vara en viktig del i Djurgårdens spel idag, just de fasta situationerna. Man har det jobbigt att få igång ett passningsspel. Fasta situationer står för ungefär en tredjedel av målen och Djurgården har en del spelare med goda kvaliteter just på den delen. Säkert någonting man har jobbat extra på i veckan. När lagen kom till Råsunda ungefär en timme och 45 minuter före avspark så var det två relativt avslappnade lag och det var gott att se att det var god relation mellan spelarna före match också. Det småsnackades en del inför den uppgörelse som skulle komma. Så det var ingen som knuffade ner någon i spelargången. Oj, rejäl tackling mot Mattias Jonsson från Igor Armas. Armas som var ett frågetecken inför matchen på grund av en lårskada. Fick Jonsson att tugga lite gräs i den här situationen. Benen först, bollen sen, korrekt avblås från Eriksson. Obligatorisk armviftning från Tony Gustafsson kan vi tro. Gustafsson. Oremo tufft uppvaktade, domaren blåser. Frispark för Djurgården nästan precis på straffområdeslinjen. Monteiro invänder, Eriksson har blåst. Egentligen tror jag det är Oremo som backar in i Monteiro, men Monteiro gör rätt fel i situationen som man väl kan anmärka på det när han lägger upp armarna och rättare sagt händerna på axlarna på Oremo. I övrigt tycker jag en korrekt duell från Monteiro, men bort med dem så får du inte frisparken emot dig. Det här är ett riktigt bra Sjölundläge som du inte Raja Laxer ska kruta på med kraft. Och det är 20 meter och ett par decimeter till mållinjen. Nej, det är inte, det är 17 såklart. Eftersom det är innanför den där lilla halvmånen. Ja, 16 meters linjen just där framför. 17 meter till mål och Sjölund har läget. Raja Laxer är där också. Eriksson har fått hand vid muren och står rätt placerad. Sjölund eller Raja Laxer är frågan. Vi tror på Daniel Sjölund som frisparksskytt för Djurgården. Och kraft i luckan där Djurgården kan flytta sig kan vara ett alternativ. Eriksson får stoppa frisparken för det är oroligt i muren. Och tillsägelse för Hammarby-spelarna som har kommit lite för nära enligt Erikssons sätt att se det. Och Dahlberg och Jonsson utgör extra mur.
för att flytta sig och skapa den lucka som Jens pratade om. Nu var frågan Sjölund eller Raja Laxson, nu får vi svaret. Raja Laxson rakt på Igor Armas. Lagens högsta följer efter det, ny närkamp. Sjölund upp och hoppar flera spelare. Armas undan med bollen. Där är Lighten. Det är befriande från hans sida och Hammarbys sida. Den gången ända ner till Oskar Karlsson. Mycket dividerande om ganska liten utdelning. Och där Wallström rensar med viss osäkerhet tycktes det. Och Petter Gustafsson blir pressad av Zlatko Zlotro. Och då är det Hammarby. Jag tycker det blir lite grann av varken eller. Hans skulle man kunna hävda, jag tycker inte från Armas sida. Men just Raja Laxson går varken riktigt rent på kraft eller rent på precision. Den där bollen hade Sabban haft i skopan. Den hade gått in. Gustafsson är pressad, Zlojutro med sina röda skor och Emil Johansson med sitt vänsterinlägg. Tower, Mikael Dahl åt fel håll va? Mikael Dahlberg. Harris Leitman, alltså en befriande spark. Oremo mot Monteiro. Förra gången frispark Djurgården. Fortfarande Oremo. Han spelar loss för Mattias Jonsson. Oremo finns i straffområdet och ytterligare någon släpande. David Johansson. Tauer fyller på för Djurgården. Får hjälpa Milic som är avklädd bollen och frispark försvarande Hammarby. Milic fällde Claudio i den här situationen. Hemjobb från Claudios sida. Behövdes vi Tower-överlappningen att en yttermittfältare hjälpte till. Milic mot Mattias Jonsson. Som aldrig sprang på den där bollen. Han insåg att det var hopplöst. Han är rutinerad. Han vet att det är... Fick silver vid 40 grader i solen, så det var inte att springa på den. Nej, det är sant, men han var faktiskt offside också. Och Raja Laxson i sin löpning inte offside. Så han var lite kortare boll, så hade det kunnat bli någonting. Andreas Dahl, Petter Gustafsson och Zlatko Zlotro på den där bollen som Oskar Wahlström har. Grimsås till Huskvarna och så plockades han till Hammarby här bara nu under sommaren. Zlotro som har rykt om sig vara en glad och öppen spelare som bidrar till att höja stämningen runt hela laget. En spjuver på hederlig gammalsvenska. Här kommer en lyftning för Dahlberg och så är det Mattias Jonsson som kommer mot Monteiro som vinner den närkampen och bollen går till inspark för Amir Shaban. Närmar oss första kvarten i matchen, det lugnar ner sig en aning. Utan att för den saken skulle ha varit överdrivet tufft eller fult så här i inledningen. Nej, tycker jag känns fair så här långt och lite gärna känna på varandra och några just såna här längre djupledsbollar mot Oremo omställningsskedet som har känt för Djurgården del som den vassare delen. Bra drag på respektive kortsidor från supporter. Grupperingarna. Hammarby som i första halvlek finns bakom Djurgårdens målvakt Oskar Wahlström och Djurgårdstacken då som ju ser sin tidigare målvakt Ramir Shaban nedanför sig. Här kommer Jan Tauer. Och där inne är Raja Laxson. Tauer fick en rejäl smäll i den där situationen. Det är i alla fall liggande. Pratar att vi måste sparka ner varandra, pratar Tauer om. Om ni såg vår studio före matchen så visar ju Tommy några citat ifrån Jan Tauer. Och det handlar ju mycket om tuffa eller till och med överdrivet tuffa nätet. Ja, då kan jag tänka mig att David Johansson tycker det känns extra skönt att gå in extra tufft i duellen för att visa att Hammarby tänker inte vika undan om Tauer har hårda mediciner att komma med. Så Lutro petar loss för Igor Armas och Hammarby försöker då hitta någon väg i uppbyggnadsspelet. Milic hotar David Johansson. Teiro. Igor Armas. Nu är det Moldaviske mittbacken. Thank you.
720 allsvenska matcher på sitt konto. Den är säkert mest rutinerade från spelet i allsvenskan av aktörerna på Råsund. Nu Sjölund. Ganska snyggt gjort. Här kommer Milic. Han har ingen bra höger, desto bättre med vänsterfoten. Jan Tauer, ungefär samma sak. Han är bättre med vänster än höger. Bra gjort av Jan Tauer som blir bra hemlopp från Claudio återigen. Lurad av Claudio, så blir en Hammarby-spelare liggande i eget straffområde. Tog av David Johansson efter den här kappen Tauer. Tack för senast. Det var nog Harris Leitinen var det som fick smällen. Han har ungefär samma frisyr som David Johansson, så Tauer kanske såg fel. Det var inte den sista närkampen på Råsunda mellan vare sig Tauer och Leitinen eller Tauer och eventuellt senare David Johansson. Full fart framåt för Mattias Jonsson. Det här är en bra möjlighet. Tre stycken Hammarby-spelare emellan och det ställde till det. Ja, de här bollarna mot Jonsson och Oremo kommer att sträcka ut Hammarbys lag. För de känner att nu måste vi ta ut säkerhetsavståndet mer. Vi hinner inte med Jonsson och Oremo annars. Så det i sig ger Djurgården större möjligheter att använda sig av sitt centrala mittfält inte minst. Dahl nickade bollen men åt fel håll. Leitinen avblås för Hans. Och det är en ny frispark för Djurgården som har initiativet i matchen så här i den 18:e minuten. Jonas Eriksson står föredömligt väl placerad och kan lätt bedöma den här situationen. Det blir avblås för Hans i det läget mot Harris Leitinen. Sjölund och Rajalax är igen vid bollen precis som vid samtliga fasta situationer vi sett från Djurgården i den här första halvleken. Och hela gänget med längd och centimeter och tyngd användbart för huvudspel uppflyttat. Sjölund blir det. Precision på Mikael Dahlberg. Ingen vidare styrsel på nicken från Tony Koivasto och Hammarby kan rensa upp. Petty Gustafsson. På högen där Polsi mot Marcus Johannesson som sätter ut enda lykten mot Nathan Polsi och då får vi frispark. Gick snabbt för Hammarby. Leitinen mot Claudio. Här är en kontringsmöjlighet för Grönvitt. Sjölund jobbar med, väl i defensiven för Djurgården och blir insparkad det hela här. Erik Bergsten som är assisterande domare tycker att det där var en frisparksförseelse och därför är det blåst frispark för Hammarby. Snabb kvick igångställning från Harris Leitinen som spelar igång Claudio tidigt och Sjölund som gör hemjobbet men också så pass att han spelar först på bollen faktiskt även om han tar ben sedan. Bergsten viftade i alla fall och Sjölund är avblåst och frisparken är given för Hammarby. Tackning från sidan. Nej. Jättebra att du har fina repriser att kunna visa. Så klar frispark. Väldigt tydligt att han fick ont en stund när dessutom klar. Forsa in med bollen, sjunger Bayernklacken bakom Oskar Wahlström. Det där frisparken nu ska komma. Fast situation för Hammarby. Och Andreas Dahl med precision. Och 1-0 för Hammarby på Råsunda. Självmål Marcus Johannesson. Den första fasta situationen för Hammarby i den 20:e minuten sätter André Jeglertz och Djurgården i brygga i matchen. Andreas Dahl med frisparken och 1-0 Bayern. En olycklig Johannesson som inte ser bollen för den dimper ner just ovanför huvudet på Tony Koivasto. Då han kroppen vinklar åt fel håll så styrningen istället för att den går utåt i planen så går den in mot eget mål. Oskar Wahlström får minimalt med tid att hinna agera. Djurgården har haft en ganska pigg inledning och det är lag som har känts som det bättre laget i inledande 20 minuterna men Hammarby som har fått utdelning. Och då kommer det att skrivas upp i böckerna som ett självmål eftersom bollen aldrig hade studsat in i mål om den inte ändrat riktning på Marcus Johannesson. Och då är det 1-0 till Hammarby på Råsunda. Och det är klart att Djurgården som släpper in mest mål i serien, jag har samtalat om det i den här sändningen,
Här kommer Nathan Pauls i förresten, men det där avslutet är inte särskilt vast. Emil Johansson fyller på, det kommer mera Hammarby. Rafael får inte kontroll mot Petter Gustafsson som rensar. Oremo i den här närkampen, offside i rinkat, därför blåstes det av. Men Djurgården som släpper in mest mål i hela ligaspelet, 35 mål insläppta, inleder matchen på ett positivt sätt. Det har varit känslan från Jägers grabbar idag. Men då kommer ett självmål då dessutom som det 36 insläppta. Och det är lite grann kanske typiskt för lag som släpper in mycket. Ja, jobbig situation för dem naturligtvis. Och samtidigt att man, när man jagar upprinnelsen till mål, gärna blickar jag tillbaka på Harris Leitinens snabba tanke som skapar egentligen nästan en 3-mot-2, 3-mot-3-läge med sin snabba igångsättning av frisparken ut till Claudio och sedan därifrån frisparken som ger målet. Det är en ny fast situation och Andreas Dahl igen på exakt samma ställe, fast den här gången som vi ser ute till vänster. När målet kom det från högerläge. Mm, och Dahls förra från det här hållet hade Wahlström bekymmer på, gick ut och var lite obeslutsam och kom på mellanna. Så var det där med Forza igen då från Hammarbyklacken och så frisparken. Säkert undanbröstat den här gången av Djurgårdsförsvaret. Det var Petter Gustafsson som var skicklig. Här kommer Claudio med ett nytt inspel. Wahlström går inte ut på den där. Nathan Pauls i minicken! Men tar ju överliggaren eller möjligtvis målställningen just bakom. Olsi som gjorde mål mellan de här båda lagen på Råsunda i 3-1-segen för Hammarby i våras. Men då hann inte domarna med att se att bollen var över linjen. Kunde vi med digital utrustning visa att den var med 7 cm marginal. Och här gången gick bollen över med ännu större och fler centimeter. Eller centimeter. 1-0 Bayern. Här kommer en möjlighet för Wahlström att sätta igång spelet. Dahlberg, drag på Leitinen, de två nummer 18 alltså. Polsi för Andreas Dahl som försöker öppna. Föreslår Jutro, men det är inga annat än Hammarby-boll. Där har vi dem. Hammarby-klacken som jublar över målet som Marcus Johannesson alltså gjorde i egen bur. Viktigt att få in en spelare i första ytan. Det, jag tror det är Rafael som går upp i den duellen med Toni Koivisto och gör så att Koivisto inte kan få undan den bollen och det som sedan gör att den leder vidare till Marcus Johanssons olyckliga kropp. Och se Peter Låsbålen så väl också får den för Djurgården istället. Där är Oremo. Han får par avslut i den här matchen. Midic kan inte pröva för Claudius panna var emellan David Johansson nu. Och Claudio mot Mikael Dahlberg. Rikast för Hammarby. David Johansson. Det blir 4 djurgårdare i straffområdet och felträffen från Dahl ger ju matchens första hörna. Det är den 26:e minuten och Daniel Sjölund ska slå den. Och Dahlberg. Bollen och Rafael kan ta undan. Ganska skickligt det där. Hålla i bollen och skapa en kontaktsmöjlighet möjligtvis. Slutro får inkastet med sig. Det kastas snabbt av Emil Johansson. Det kan ju aldrig vara offside på ett inkast. Det vet vi. Här kommer Polsi mot Koivisto. Och då är Eriksson där med armarna i vädret. Det var ingenting att låsa för sig. Jonas Eriksson och Polsi får studsen. Koivisto tar en 20 meters löpning. En maxlöpning. Snabbt och pickt inkast.
men också viktigt att Koivisto får in axeln före Paulsen, för kommer axeln på fel sida, ja då är det straff i den där situationen. Men Hammarby är kvicka i tankarna och i det fallet två gånger om nu på ett sätt som nästan håller på att bli återigen målavgörande. Snabba i omställningen, och det kräver pigga tankar för att åstadkomma det. Femte Stockholmsderbyt för Jonas Eriksson är det. Och då räknar vi inte med Brommapojkarna i den där sammanställningen. Den då räknas Johan Hammarby och AIK. Spelare tycker Tony Gustafsson för matchen, och det visar sig stämma. Kullen får fram den där bollen med lite flax från Mattias Jonsson. Schabans retur hamnar hos Slojutro. Då kan det vända åt andra hållet. Pick fotboll på Råsunda just nu, Slojutro. Paulsen. Vid mottagningsradio tacklar i ryggen av Marcus Johansson. Snabb frispark av möjligen. Ja, det är hela tiden snabba igångsättningar. Man är medveten om att Djurgården är lite sömniga i de här omställningssituationerna. Han får komma långt, Claudio, riktigt, riktigt långt. Det såg ut att ha en söndagspromenad där. Ingen djurgårdare gick riktigt på honom, och han får komma med ett avslut. Det var i och för sig ingen vidare, men chansen är ändå god för Hammarby och för Claudio. Här finns det ändå tid, för att det var både ett första läge när frisparken försökte sätta sig igång men inte kommer igång, och ett andra läge, och ändå får ge ett helt, nästintill helt friläge på en sån situation som egentligen inte ska bli till en farlighet för motståndaren. Roy Milic har vunnit bollen för Djurgården, Johan Orebo, Mattias Jonsson, många Hammarby-spelare mellan Jonsson och mållinjen. Milic mot David Johansson som tar ut ett gott avstånd, inspelet mot Orebo, undan Igor Armas. Dahlberg i den där höjdduellen, Rajalax går in också, så kastar sig Rajalax fram på Armas, och då vänder spelet på Hammarby av. Så gjort det. Riktigt att försvara bollen. Johansson och Rafael emot sig. Via Sjölund så löser Djurgården en svår uppgift. Och Koivisto öppnar för Jan Tauer. Milic är stoppad av ett fungerande Hammarby försvar. Kommer Harris Laitinen snyggt. Mycket snyggt till och med av Harris Laitinen. Det kan bli någonting för Hammarby. Detta Nathan Paulsen vinner Rafael också. Och Laitinens avslut hamnar hos Oskar Wahlström, insparken i fot. Laitinen som gör en inledande halvtimme som han ska känna sig jättenöjd med. Och tycker jag har tillfört kreativitet som inte centrala mittfältet på Hammarby har haft. Och framförallt inte den här individuella finessen, tycker jag inte riktigt finns på samma utsträckning på Dahl och Söderström. Så ett positivt tillskott för Hammarbys del. Jag tyckte det läget fanns Paulsen som alternativ. Jag tror det är lite mentalt jobbigt, även om Djurgården nu kör vidare och tycker jag fortfarande spelar med en positivism, eller vad man nu kan säga, med en bra go i sitt spel och sådär. Så dels får man ju ett mål i nacken, och man vet att det inte ofta man har klarat av att vända den typen av situationer. Men dessutom kan det ju bli också en matchbild och en ny sorts matchbild, i och med att Hammarby har ju en ledning att bevaka. Och då får man ju inte lika lätt möjligheten att komma åt ytan bakom Hammarbys backlinje. Än är vi inte där att Hammarby sjunker ner och kväver den ytan. Men ju längre matchen lider så kan de ju använda sig av det. Och Djurgården har svårt att använda sig av Jonsson och Ormo. Jag tänkte för Rajalaxo. Och han får fram bollen mot Mikael Dahlberg. Det är en handsituation. Bollen lever fortfarande. Domaren blåser inte. Djurgårdarna kräver straffspark för en handsituation. Jag tror inte Jonas Eriksson såg det där. Jag tror han var skön. Nu är vi mycket nyfikna på de repriserna som André Jäglert och Djurgården och Nord vill hävda i straffspark. Avsiktligt eller inte avsiktligt. Visst träffar den armen, men jag måste ändå säga, jag sitter och tittar på en annan reprisbild också. Är det med avsikt som Armas sätter sin arm till den där bollen? Ja, jag skulle nog inte vilja säga det. En av fotbollens absolut krångligaste regler. Ja, det skulle nämligen hans bedömning. Hur mycket man än skulle kunna chippa upp bollen på handen och därmed få straff, så tycker jag det skulle vara så mycket lättare för oss och spelare och publik och alla om den var lite grann klarare. Vi får leva vidare med det där. Rafael Felder i den där situationen, och han behöver lite läkarvård. Ska vi titta på hans situationen, ja, igen? För det kommer bli mycket diskussioner om det här förstås. Har vi den möjligheten?
Rafael får medicinsk hjälp och så tittar vi en gång till. Att den träffar armen, det råder ju inget tvivel om. Men det är så nära håll och frågan är då, Armas med blicken nästan vänd åt sidan och har armen i en situation där han inte fäller ut den, i min bedömning, för att täcka. Men ja. Ja, det är gränsfall. Det beror på. Den är långt ute, den där armen. Ja, det är Mikkel Jensen höll sin rakt upp och då blev det straff mot Brommapojkarna här på Råsunda igår. Ja. Som vi också har visat att titta på före matchen. Ja, du Jonas Eriksson. Det där blir omdiskuterat såklart. Och det delar våra tittare i två läger beroende på vad ni har era sympatier. Vi får prata om det där ytterligare i paus. Får vi se vad det blir. Jag tror Pelle Blom och Jens Fjällström har... förlåt, Pelle och Tommy Åström där uppe i studion. Vi kan titta på det där en gång till. Så vi krypa in i Igor Armas hjärna och... Jag tror inte att Eriksson såg att han träffade armen alls. Och att han hade spelare emellan, men det är en gissning. För att han gjorde inget tecken heller att han släppte situationen. Utan kanske inte hade 100%. Nåja, blåst var det inte i alla fall. 32 minuter har gått utav den första halvleken. Och det är 1-0 för Hammarby efter Marcus Johannessons självmål i den 20 minuten. I det läge Djurgården är och befinner sig i med motgångar och nu dessutom spelmässigt kanske det bättre laget som jag var inne på liksom för halvtimme, men så behöver man ju få den typen av situationer och domslut med sig. Det blir att lägga ytterligare ved på ångestbrasan när man inte får det. Armas förlorar mot Oremo, som har varit hyfsat pigg i inledningen. Det här är Petter Gustafsson. Mot Slojutro. Och Dahl. Sjölund hjälper till. Milic vill ha bollen till vänster istället på djupet. Mot Mattias Jonsson! Och det är jätteräddning av Rami Shaban, som dessutom spatserar efter bollen och har den ju nu. Vilket läge för Mattias Jonsson. Och skickligt målvaktsspelad Rami Shaban på läcker lyftning av Sjölund. Mycket fin passning Sjölund, bra löpning Jonsson och rätt att försöka avsluta i ett. Och det är ofta en målvakt hamnar lite grann på hälarna i de här situationerna och inte kommer iväg. Shaban var på tårna och gör det där riktigt bra. En fin Djurgårdsattack. Matchen nu på väg in i samma skede vi hade just före Hammarbys ledningsmål, det vill säga initiativet i Djurgårdens. Hammarby har egentligen bara haft just målet och tiden därefter. Ja, jag skulle säga om Djurgården klarar av att arbeta vidare på det här sättet och fortsätta den här matchbilden, matchen ut så att säga, så kommer det kunna gå och både kvittera och vända det här, för Hammarby är inte igång i sitt anfallsspel så mycket som jag tror Tony Gustafsson vill. Han är nöjd med ledningen men inte, tror jag, med det offensiva spelet. Rafael höll undan. Tufft uppvaktat. Först av Marcus Johannesson och sen har Sjölund spelat på vidare. Sjölund sätter den här mot Mattias Jonsson. Det med sig Raja Laxo. Där får han bollen. Och vad finns i straffområdet? Jo, Oremo. Han lyckades få vänster på den där bollen. Rafael full fart för att störa Johannesson. Som nickar ner. Nathan Polsi störde Johannesson. Rafael fanns och avvaktade. Skickligt av Marcus Johannesson att få ner bollen. På en yta där det var mest lagkamrater. Tio minuter kvar av den första halvleken. Ett kokande Råsunda är det verkligen. Det är färgstarkt från båda sidor. Jag inte tycker det. Tuffa närkanter och Petter Gustafsson får frisparken med sig i matchens första varning. Emil Johansson får sin femte varning den här säsongen. Avstår nästa match. Jag tycker inte matchen i sig själv ångar speciellt mycket ångest och nervositet, utan jag tycker framförallt Djurgården är väldigt initiativrika och känns som att de har klarat av att släppa matchens betydelse när de går in och verkligen försöka göra en bra prestation. Raja Laxo som vanligt vid de fasta situationerna. Lyftning ner från Sebastian Raja Laxo. Och det är en bra nick det där!
av Micke Dahlberg. En riktigt bra träff med pannan får han. Och Sjövan får se bollen passera just utanför målramen. Jag har suttit och tittat på de här fasta situationerna att man ser, och på många av dem så väljer Hammarby att zona rent, vilket innebär att då kan en motståndarspelare, i det här fallet Micke Dahlberg, komma löpande in i den zonen. Och Micke Dahlberg som är lång och dessutom har spänst och dessutom rätt bra timing i den här situationen, då blir det väldigt svårt för en zonande spelare som mer eller mindre står stilla i den duellen och går upp och vinna den. Ingen feedback för Hammarby. På andra sidan så tar man tillbaka bollen. Det var Rafael som vann och Marcus Johannesson. Sen blir det tvärtom. Tower och Mikael Dahlberg. Mikael Dahlberg som hade nicken alldeles nyss. Gänglig stil. Mindre lyckad passning. Marcus Johannessons pannor gör att Oskar Wallström får ta bollen. Riktigt fin teknik utav Hervoje Milic där borta, den kroatiske spelaren. Kunde dels lyckas med mottagning och sen med en vacker passning. Kortpassningsspelet av Djurgården ett tag. Lightning stoppar Sebastian Rajalaxo. Gustafsson bryter tillbaka. Borgvastan. Milic rätt misslyckad. Med dåligt spel från båda lagen här under en tidsperiod. Sjölund. Rajalaxo mot Monteiro. David Johansson får just undan framför Jan Tauer. Mera Djurgården. Dahlbergs mottagning misslyckad. Nathan Polsi då mot Dahlberg igen. Två lika långa herrar. Nya närkamper. Det är inte ordnat spel, men det är tuffa kamper. Sjölund. Har Rajalax att spela mot i alla fall. Rio Armas emellan har en hel del tur när Jonsson inte lyckades få bollen med sig och inkastet går till Hammarby. Fanns jätteläge för Sjölund att sätta Milic i spel på vänsterkanten istället för att söka där. Det var lite gärna grötigare, men Djurgården fortsätter. Och det hetare laget om Hammarbys matchplan var lite gärna att vara aggressiva och vinna boll på av Djurgården på mittfältet, så skulle jag nästan säga att resultatet av första halvleken har varit så här långt tvärtom. Frispark Hammarby. Claudio fällde av Milic. Och Tower är där för att dra upp Claudio. Tysken tyckte väl att han blev liggande lite länge. Och det uppskattas inte dels av Claudio, heller inte av domare Jonas Eriksson som ska samtala med Tauri i frågan. Internationell medling. Ja. Direktiv. Till Emil Johansson. Vänsterbacken i Hammarby. Dahl tar hand om allt fast, alla fasta situationer. Ingen vidare den här gången. Dahlberg nickar undan. Mattias Jonsson för Milic. Och Dahl hoppas att försvara och det fyller han inte den funktionen så väl. Och Milic kommer in ända in i straffområdet till och med. Men avslutet ger Sjövan inspark. Ja, det är duktigt att vara så snabb med boll så att man kan hålla försvarare bakom sig. Trots att man transporterar boll och har massa touch och den saken att tänka på. För Hammarbys del, ett råd som jag skulle komma gärna fylla på med, det är, nu har de blivit uppkäkade på mittplanen vid ett par tillfällen när de försöker från mittfält sätta forwards längs fötterna. För deras del så skulle de avlasta betydligt mycket mer och ge mer frid åt sitt eget lag om man lägger djupled emellanåt också. De måste lägga djupled så att de tvingar tillbaka Djurgården i sitt försvarsspel. För tillfället så kan Djurgården återvinna bollen, fortsätta en attack och Hammarby får aldrig några. Fri eller lugn? Ja, bättre. Fri känns som att det var det heller inte nere i Hammarbys försvar, men de rensar undan bollen. Mera Djurgården kommer. Tryck nu för Djurgården, utan tvekan är det så. Men det är Hammarby som leder. Dahl blir fälld och får frisparken med sig. Även om Djurgårdspubliken tycker att frisparken skulle vara i Sjölunds i första läget.
4 minuter kvar av första halvlek. David Johansson. Lätt runnit för Koivasto och Dahlberg. Lightning för Zlojutro. Och den där bollen går fram till Rafael som var på rätt sida precis i passningsögonblicket. Så tar sig förbi Marcus Johansson. Det är riktigt bra gjort. Rafael för Hammarby. Snyggt tunnel det där. Jonsson spelar loss för Dahlberg, så blir Jonsson liggande och får frisparken ifrån den situationen. Nu är det mycket tuffa närkampen mot slutet av den första halvleken. Snabb igångsättning, Raja Laxer mot Emil Johansson en gång, två gånger. Vad händer andra gången? Då armar sig där också inkast för Djurgården. Så mot slutet av halvleken också att det är många spelare som skulle vilja dricka lite vatten. De börjar bli lite trötta, det kan påverka närkampen av det också. Ja, inte minst de som springer på bortre långsidan där solen finns. Hittre delen tycker nog den här första halvleken var ganska så behaglig. Som du och jag. Peter Gustafsson ska ta hand om inkastet. Jonsson är ett alternativ. Vichu också. Gustafsson igen. Så förbi Zlatko Zlotro. Det är bra inspel också. Kraftfull nick av Johan Oremo. Zlotro lite grann naivt försvarsspel som låter Petter Gustafsson gå förbi. Oremo, bra häng. Efter ledningsmålet för Hammarby så har Djurgården skapat de här möjligheterna. En hel del att bestyra för Rami Shaban. Det var straffsituationen som vi säkert kommer att prata mer om. Här Mattias Jonssons läge och Shabans räddning. Och dessutom nicken från Mikael Dahlberg. Det var det mycket Djurgården. Håll med om det. Men målet är ända i den första halvleken. Även om det gjort av en djurgårdare till Hammarby. Sjölund kommer långt, riktigt långt. John Tower för Djurgården. Ganska smart klipp det där. Och vad händer? Det är blåst frispark för försvarande Djurgården. Och varning för Milic för att han använder avsikten att försöka stöta bollen i mål med armen. Därför är det blåst mot Milic och mot Djurgården. Och varningen är Kroatiens tredje. Han är avstängd i nästa match. Ja, tyvärr för Djurgårdens del så får man bedöma den här som mer avsiktlig. Och frågan kvarstår när det gäller Almas. Om det var straff eller inte för Djurgården tidigare. Här använder alltså Milic armen och styr bollen mot målet. Och tanken från hans sida är kanske då att få den där i boll till honom. Då vet vi. Och som Havelsson blev det den här gången inte. Han har en varning. Strax stopptid i den första halvleken. Samtidigt som Rafael tar sig fram. Full fart på den brasilianska anfallaren. Så pass snabbt att han till sist tappade kontrollen över både boll och balans. Mikael Dahlberg är nog gladast för det. Han som stod för det lite mindre precisa tillbakaspelet på mittfältet som gav den här Hammarby-kontringen. Stopptiden i den första halvleken är en minut. Det visas också att fjärdedomaren är nere i kantabild. Det är förresten Marcus Strömbergsson från Gävle som är fjärde domare idag. Det finns en beredskap om domaren skulle vrika foten eller något också i de här så kallade högriskmatcherna. Jens första halvlek, det står 1-0 till Hammarby. Strax med Jens först den här möjligheten. Claudio slarvar lite med bollen. Nu kommer alla tre de här nya i Hammarby farande samtidigt. Det är Claudio, Rafael och Zlojutro. Där är Rafael. Han verkar vilja söka inkast eller hörna. I alla fall en fast situation. 1-0 Hammarby. I en halvlek, jag tycker Djurgården har varit det klart bättre laget. Hotat Hammarby
djupledsspel, men också varit fyndiga och modiga i sitt passningsspel, precis som jag trodde och förväntade mig snarare att Hammarby skulle vara. Hammarby ser oorganiserad ut i sin offensiv, och det blir lite grann mer individuell skicklighet som ger dem chanserna. De ska vara tacksamma för en ledning, för Djurgården har varit bättre laget i första. 1-1 på Råsunda alltså ifrån den första halvleken, och vi har också fått 1-1 i derbyt i Göteborg. Det är dubbelderby idag, Örgryte mot IFK Göteborg. Det är 1-0 till bottenlaget Örgryte faktiskt. Alessandro Silva Ferreira, han som kort och gott kallas Alex, har ett mål för Örgryte. Nu ska vi höra en spelare i hårt pressade Djurgården. Just så, Tommy, jag är med Marcus Johannesson, och vi måste ju börja fråga, hur upplever du målsituationen när du är sist på bollen? Nej, jag vet inte, ni ser ni bättre än vad jag är. Jag kommer ner, det blir ner snabbt, jag hinner inte röra mig, utan han går rakt i mål. Jag hinner inte göra någonting, men kanske fler fussar, det bedömer ni bättre. Skitsamma, vi gör en bra halvlek. Ja, det känns som att Djurgården är det bättre laget i den första. Ja, jag tycker det är såklart. Vi kommer inte bara till när vi får lägena riktigt. Vi är där, men vi får inte mer hål på dem, det handlar om. Det var en straffsituation för er i offensiv, ett straffområde också. Såg du något av den? Ja, annars går den i mål. Så det är en viss jag den. Jag tycker det är mål annars. Så att där ska det vara straff enligt dig? Ni har som sagt ganska så bra koll på Hammarby, men ligger under ändå. Hur känns det rent psykiskt? Det är som det. Jag tycker vi gör en bra halvlek. Jag börjar jobba på. Vi kommer vända det här om vi fortsätter gnugga. Det är bara upp till oss själva. Lycka till. Så är det Marcus Johannesson, den enda som har fått bollen i mål efter 45 minuter, men i fel mål då. Vi är strax tillbaka här nerifrån med fler kommentarer, men analyser och sånt blir det först från studion. Och det stora samtalsämnet nu i pausen bland supportrar hit och dit blir förstås, skulle det vara ett straff eller inte, Pelle? Ja, den stora frågan. Vi kan väl kolla på det, tycker jag. Gärna, så kan vi se om vi kan bedöma det. Och utifrån som jag ser den här situationen, så det här är den ständiga frågan, men jag tycker inte att det är straff. Jens var inne på det väldigt mycket under matchen där, men den rörelsen med huvudet, han har inte kollen på bollen ordentligt, han vrider kroppen, och det handlar ju om det här, vad är meningen att avsikten jag var, och det är att det inte att ta det med handen. Dessutom så känns det lite som att den tar lite på kroppen först, om man tittar väldigt väldigt noga på hur tröjan fladdrar till lite grann, men hur som helst, avsikten är inte att ta bort den med handen, och då ska det inte vara straff. Det är Pelles besked. Det efter pausen nu så ska vi prata, det är en kort paus alltså. Ska vi prata med Djurgårdens krisläge med Ingvar Putte Karlsson, som tidigare var sportchef i klubben. Numera så har han hand om, han finns med i Djurgårdens investbolag som ska försöka sköta värvningarna till stor del för Djurgården. Ska prata med honom om en liten stund. Hammarby efter första halvlek mot Djurgården i ödesderbyt här på Råsunda. Vi pratade före match med Mikkel Jensen om Hammarbys kritiska läge. Nu är det dags att titta lite vad vi har för läge i Djurgården. Och vi säger därför välkommen till dig, Ingvar Putte Karlsson. Tackar. Tidigare sportchef i föreningen Djurgården. Nu finns du med i, ja, du får berätta själv egentligen, för det är inte många som egentligen förstår hur det hänger ihop, men investbolaget som ska... Ja, ja, det är ett investmentbolag, och där jobbar jag som rådgivare då i sportfrågor. Och jag har fått tillstånd att vara med och prata om bolaget idag. Och vad har då ni för syfte i det bolaget? Vårt syfte är att inte bedriva verksamheten i Djurgården, utan att vara ett tillskott och investeringar till spelare. Men vi vill förbehålla oss rätten ändå att säga nej om vi inte tycker att investeringen är bra för investerarnas syfte. Och då går bollen över till Djurgården, som då kan skaffa andra investerare om vi har sagt nej. Ja, du har ju tidigare, innan vi går tillbaka till det där, du har ju tidigare varit sportchef i själva föreningen under gulderan. Var med om flera av de här gulden. Vilken är din analys varför det har gått så snett? För nu är Djurgården plötsligt ett bottenlag. Ja, jag skulle vilja säga så här. Det här uppkommer ungefär för Djurgården var femte, vart sjunde år. Och det har nog upprepats sedan 60-talet. Alltså det går bra i 4-5 år, och under tiden så kommer in andra falanger, andra sätt att se på det. Och så det som är uppbyggt, det har rivs ner, och så får man börja om igen. Jag tror att det här är signifikativt för Djurgården. Varför? Nej, jag tror inte att man har tillräckligt förståelse för att långsiktighet måste man ha för att kunna nå bra framgångar. Men när man också jobbar långsiktigt så kan det ibland bli ett halvbra år. Och det är på något sätt som att det, Djurgården inser inte så att så. Man måste faktiskt jobba så och bygga upp en verksamhet.
Vi kan väl titta på organisationen, för det är många runt omkring Djurgården som är osäkra på hur hänger det här ihop egentligen. Kan du förklara det här i korthet? Alltså, vi är ett bolag som ska investera i spelare, och då har vi ett ansvar mot aktieägarna att göra bra investeringar. Och vi vill då på det sättet arbeta att ändra, vill vi säga att Djurgården utvecklar spelare så att vi får ett svar på det, eller att man också gör, det får inte bli bossmanfall, för då får inte investerarna någonting utav det hela. Sen bolaget så är det ett fristående bolag. Det är de vi ser där uppe, Tommy Jakobsson, Bosse Lundqvist och, som är ledande där, ordförande, vice ordförande. Och längst ner ser vi själva föreningen då, Alf Johansson och Per Daniel. Ja. Men då är det intressant därför att om vi tittar på Aftonbladet från igår, kan vi visa upp den här. Så kommer det kritik från Djurgårdens föreningsstyrelse. De vill inte att vi lyckas. Apropå det faktum att det knappt har gjorts några ordentliga värvningar under det senaste transferfönstret. Hur svarar ni upp mot den kritiken? Vi har fått 4 förfrågningar från föreningen. Jag har varit med och träffat Alf Johansson och Göran Aral. Och vi har sagt ja till att investera i Sjölund och Dahlberg. En ny argentinare, en ung spelare. Men vi har sagt nej till den fjärde mittfältaren. För han blir bossman om 2 månader. Och vi tyckte inte att det var en bra investering för investerarna. Och då går bollen över till Djurgården. Då har någon investerare i bolag eller i föreningen då kunnat, om de tyckte att det här var så bra. För vi vill förbehålla oss rätten att ändå bestämma investerarnas pengar. Vad säger du, Pelle? Jag tycker det är intressant att höra, för det är... Alltså jag vet inte just i Djurgården exakt vad som händer där, men där du är inne på först när du pratade om just det här med att det går i cykel. Jag tror inte det är någonting som handlar bara om Djurgården, utan jag har en känsla av att det är generellt fotbollen, kanske lagidrotter överhuvudtaget. Och jag tycker det är ett jätteproblem hur det, när det börjar gå bra, eller även kanske ibland när det går dåligt, att det blir de här maktkamparna, för det dyker in en massa människor som vill vara med i det här sammanhanget för att olika syften. Det kan vara att man vill vara med och hacka i sig pengar, det kan vara prestige. Det kan vara att man vill hamna bättre karriärstegen på något annat ställe, och då är det bra att synas i det här läget. Man kanske inte alltid har hjärtat med sig. Och det här skapar en väldans massa problem i idrottsföreningarna eller fotbollsföreningarna. Och jag vet inte hur man ska komma ifrån det här, för det här är ett jätteproblem. Vi ser det om och om igen i min karriär under de åren jag spelade. Det fortsätter nu, och det kanske är ännu värre nu när så mycket pengar är inblandat också. För det kommer in så mycket annat folk också som vill vara med och nafsa lite grann på den här fina verksamheten. Putte, agendan då, att ni har olika agendar, det talas om skuggregering och så vidare. Vad säger du om det? Nej, men alltså, vi ska inte bedriva föreningsverksamheten, vi ska bedriva investmentdelen i att köpa och utveckla spelare. Det är våran roll. Vi har, annat har inte vi med. De andra är folkvalda, och styrelsen här är vald utav vad heter investerare. Så det är 2 helt skilda saker. Men det måste vara viktigt för er att Djurgården inte åker. Ja, men det är jätteviktigt. Jag har ändå verkat från Djurgården i föreningen sedan 1980, och då får man lite pika på att man inte vill att Djurgården ska vinna. Det är klart att det biter lite grann, men alltså, jag vill inte nämna någon namn eller någonting, utan gemenskap inom föreningen är det viktigaste. Och det Pelle säger här, det har jag varit med om 4 gånger. Jag har byggt om hockeyn 3 gånger sportsligt och 1 gång i fotbollen. Sen kommer de här kanalerna in, och då är inte det vi har byggt upp, det är inget värde. Det är borta. Och då blir det här dippet som kommer. Tyvärr. Stort tack för att du kom hit, Putte. Spännande andra halvlek har vi sett fram emot. Och ja, det står 1-0 till Hammarby. Och alldeles strax så ska vi starta den andra halvleken och titta på Örgryte Göteborg också, läget där. Var det straff eller inte? Skulle det varit straff, det stora samtalsämnet efter första halvlek? Hammarby leder 1-0. Hammarby leder 1-0 mot Djurgården efter första halvlek. Frisparken från Andreas Dahl via Marcus Johannesson. Självmål Djurgården efter 20 minuter. Och det är det läget vi har efter 45 spelade minuter här på Råsunda. Och Djurgården just nu fortsatt på kvalplats och i ett väldigt kritiskt läge i tabellen. Vi har ju också ett Göteborgsderby, Örgryte mot IFK Göteborg. Det leder Örgryte, bottenlaget, mot topplacerade Göteborg. De finns ju där uppe, 1-0 ÖIS alltså efter första halvlek där. Ja, matchbilden här då, Pelle. Vad har du tittat på? Jag skulle vilja börja med att prata lite om Djurgården, för att Djurgården är en krissituation. Hur ska man gå in för den här matchen? Hur ska man spela? Jag tycker att man har gjort det. De börjar med det lättaste och det enklaste. Det att man koncentrerar sig på kraften.
och det enkla spelet. Och det kan vi kolla på två situationer bara. I det här fallet Tauer bara skickade iväg en djupledsboll och vi vet att Mattias Jonsson är en löpare där framme. Bollarna kan dyka fram i det här läget och han är väldigt nära i den här situationen. Här lyfter man också in en boll bakom och Mattias Jonsson kommer fram och löper in i de här situationerna. Och dessutom så har det varit en hel del dueller där Oremo har fått gå in och kriga ordentligt och man har vunnit mittfältet också. Så man har kontroll på den här matchen. Och varför då står det som det gör? Jag tycker att de har sovit vid några tillfällen Djurgården. Och vi kan slänga på det. Det här är en situation där Hammarby är väldigt snabba. Man får frispark. Djurgårdsspelarna står och tittar åt olika håll. De är inte alls koncentrerade på vad som händer. Och det kommer en snabb frispark direkt ut på kanten. På kanterna där Tony Gustafsson hade velat anfalla mer i den här situationen. Och det blir frispark och det leder fram till målet. Här snabbt inkast. En snabbare spelare och bättre mottagning hade varit friläge. Och kanske till och med 2-0 i den situationen. Och ytterligare här. Och här vill jag då kolla här, den här. Det blir en frispark igen. Sjölund står och pekar, inte alls koncentrerad. Johannesson joggar långsamt tillbaka. Rajalax går bort från situationen helt och hållet. Dahlberg måste försöka ricka in, kommer fel. Koivas då tar helt fel beslut och chansbryter. Och det öppnar en chans i läge igen. Och de här situationerna kom i en ganska, vad ska jag säga, koncentrerad del av den första halvleken. Inte koncentrerade. Röker konstigt, inte koncentrerad en dag som denna. Är det verkligen rätt benämning liksom? Ja, jag tycker, eller ja, okej, alltså man tappar fokus lite grann. Om jag säger då det, i vissa speciella situationer. Nu kom de här lite i oordning. Alltså rent, vad ska jag säga, tidsmässigt. De här bilderna jag har. Men ena delen, är, alltså när man släpper in målet så hamnar man i en situation där jag tycker att man börjar hänga lite med huvudet. Det är jobbigt under en tid innan de igen får grepp om spelet och kan liksom börja ta tag i det igen då. Så att det är lätt hänt i ett lag som går dåligt. Man gör några dåliga beslut och det leder fram att man blir straffad väldigt hårt. Och det är inte nytt, utan det är så. Och det är svårare att komma ur det där. Mycket intressanta detaljer där. Vi kan titta på målet nu. Vi har fått det till oss ifrån Göteborg. Där Örgryte alltså leder med ett mål mot noll. Och målskytt för ÖIS alltså Alex, som han kallas. Alessandro Silva Ferreira. Som gjorde på det här sättet. Och Örgryte är uppenbarligen på gång, Pelle. Ja, verkligen. Pigga har fått igång målskyttet. Det gäller att få in tre poängarna också. Så att de kan börja klättra ordentligt. Det har ju varit en del kryss. Där de matcherna de har haft. Och det motsatta vara på gång alltså, kan man väl säga, om IFK Göteborg. Som håller på att tappa en hel del där uppe i toppen. Ja, verkligen. Och det är å andra sidan inte helt konstigt. Med de skadorna och spelartappen som de har haft. Och de har fått förändra halva laget. Så att det känns inte helt konstigt att det tar ett tag innan det sätter sig för dem igen. Om det nu kommer att göra det. För det är mycket kvalitet de har tappat. Tillförsikt Hammarby-publiken just nu efter 1-0-läge. Det är ju så att om Hammarby vinner den här matchen. Då kommer de ha 5 poängs marginal ner till Djurgården under kvalsträcket. Och får en hel del andrum. Och då blir krisen betydligt tydligare i Djurgården. Vad tror du Hammarby har för strategi nu när de kommer in? Jag tror att de känner att de måste få igång passningsspelet bättre. Få hålla mer i bollen. För de har varit ganska pressade. Djurgården är starka. De har spelare som är tuffa på fasta situationer. När tempot går ner så tycker jag att Djurgården har mer nytta av det. Hammarby måste få upp passningstempo. Få igång löpningarna och få igång farten i spelet. Det tror jag de har pratat en del om. Och Djurgårdarna låter vänta på sig. När det gäller Djurgården då och det offensiva spelet, du var inne på det här, känns det som att det är en skjuts framåt jämfört med det vi har sett på senare tid? Alltså det är så svårt, det känns som att det här, för Djurgården är det här verkligen en derbymatch. Alltså det handlar om vilja, kamp och jobba stenhårt. Jag tycker det är rätt när man har idag lite tungt i vissa lägen. Så att jag tycker de har börjat den här matchen rätt. Vi får se om de orkar fullfölja det här nu i hela andra också. Nu ska vi höra vad som sägs från Hammarby håll. Just så, jag har Tony Gustafsson med mig här. Ledning efter den första halvleken, förstår jag att du är nöjd med spelmässigt. Vad tycker du? Väldigt mycket kamp som vi förutspått. Tur vi hade Nathan på banan, för det varit ett sönderpressat spel i första halvlek här. Jag tycker Djurgården vinner mer andra bollar än vad vi gör. Du gjorde en liten förflyttning där också och flyttade ner Nathan Paulsen en aning, va? Ja, det handlar om att vinna mera första bollar så vi får lite mera tryck. Och sen vill jag ha Harris kvicka fötter och utnyttja ytorna bakom Sjölund och Dahlberg. För det finns lite ytor där och vi hoppas kunna kontra de ytorna lite bättre nu i andra. Går ni framåt eller är det kontringar? Ja, vi vill gärna göra 2-0, men vi gör det gärna via en kontring. Vi har lite för lite spel bakom deras backlinje. Jag hoppas vi summerar det nu. Lycka till. Tack. Så är det, då kör vi den andra halvleken. Hammarby ledning mot Djurgården som jagar i första hand ett kvitteringsmål för att ta sig uppifrån den där för ack så förhatliga kvalplatsen. Lasse och Jens.
Tack så mycket Jonas. Andra halvleken på väg. Vi har blivit besökta här i vår position av mängder med människor som vill prata om straffsituationen. Då har vi pratat färdigt om hur blir andra halvlek. Hur andra blir? Ja, det blir oerhört intressant att se om Djurgården klarar av att koppla greppet om halvleken. För man hade det klart i första och är det lag som spelmässigt har varit klart bättre idag. Var det straff? Frågetecken skickades nog på ett och annat sms och man tittar på tv-repriser och annat. Kommer nog diskuteras rätt länge det där. Andra halvlek är på väg. Hammarby leder alltså med 1-0 över Djurgården i vad som har kallats för ångestderbyt. Här på Råsund. Rafael hade några pigga rörser i den första halvlekens avslutning av den möjligen. Det var mest Djurgården som ni kanske såg och hört också om här i paus. David Johansson för Haris Laitinen. Rafael igen. Tre Djurgårdare mot honom. Sjöven är den ena, Tauer den andra. Hammarby boll. Uppställningarna som de ser ut, som matchen började med och som de spelar också här i andra halvlek. Oskar Wahlström alltså målpadden i målvakt i Djurgården. Det väntade mittfältet. Och sen på topp är Johan Oremo tillbaks igen. Första matchen sen 31 maj. Han spelar med Mattias Jonsson i bänken. Vajo näst längst till höger är målvaktsavbytare. Shavan, vi har goda räddningar i den första halvleken. Monteiro har alltså blivit innebacksalternativet tillsammans med Armas. Laitinen där, nummer 18. Balansspelare på mitten. Och Rafael ensam på topp. Där är de som är möjliga att byta in. Björklund längst ut till höger i målvaktsreserv. Direktiv och i Fredrik Söderberg som en toppforward så skulle man få en skicklig targetspelare. Rafael är lite gärna mer klurig, finurlig och individuellt skicklig. Så är Söderberg nog en starkare bollmottagare om det nu blir så att Hammar blir tillbakatryckta mycket och tvingas lägga längre bollar så kan han få fast dem. Kan jag tänka mig kan vara en tanke från Gustafssons sida. Jonas Eriksson förklarar för Haris Laitinen att det kan bara bli varning under förutsättning att avstånd är begärt och spelare står för nära. Om inte direkt spelförstörande, och det tyckte inte Eriksson att det var den här gången. Då Jutro med den där bollen in i mitten. Tauer rensade. Dahl! Ja, han prövar faktiskt med en volley och den studsar ju den där för Claudio, men han får aldrig ordning på bollen för nu. Och då räcker det för att peta loss den mot Nathan Polsi och det blir farligt Hammarby. Men lite omständligt och lite för mycket kladd. I ett avgörande läge och då blir det ju sällan någonting. Ja, det är sällan man att lägena blir så mycket bättre av en eller två extra touch. Och i det här fallet så valde Hammarby forwards det. Milic går in och vinner bollen mot Claudio som tar tillbaka sen mot Mattias Jonsson. Får hjälp av Leiten i vilken fart han har förbi tre. Och går det blir en fjärde också? Nej, men väl inkast Hammarby. Bättre Hammarby under upptakten av den andra halvleken än vad fallet var i den första. Oremo fick bollen på handen och då tycker nog Djurgården att det var märkligt att det blåstes där, men inte för situationen i den första halvlek. Moravi kanske tycker att vi tjatar för mycket om det där och borde sätta upp någon röd skylt då. Sluta diskutera straffsituationen. Ni snackar om den imorgon. Rafael, får han ordning på det där avslutet? Nathan Paul som är väldigt stark i de där huvudduellerna och den som sätter Rafael i läge. Claudio med möjligheten i den andra halvleken. En spelare som faktiskt faller i den här kampen med Toni Koivas och där Claudio. Lyckat av Jan Tauer. Claudio med fart före Sjölund. Polsi finns här och i straffområdet finns det ytterligare spelare. Så som exempelvis vilken möjlighet han får, Vlados Lojutro. Nykomlingen från Husqvarna. Ja, jättevass Hammarby kontring. Fyra stycken spelare. Man snabbt uppe.
tanken snett inåt bak. Mycket, mycket god. Och Slutro inte ett avslut som han känner sig nöjd med. Det var en tower som hade både en och två och tre tatt på bollen innan han fick reda på sitt uppspel. Och så sedan var den till en motståndare. Jonsson är offside, det är därför det är blåst. Armas. Det är ingenting som Hammarbyledningen vill se, att Armas börjar halta till följd av en smäll mot låret. Han har haft problem med det tidigare. Så Jotro med möjligheten. Jättechansen, 21-åringen alldeles nyss. Gustafsson, Slojotro. Så var det Sjölund igen. Insticket kommer. Monteiros långa ben är där och Shammar räddar från honom. Kortärmar på Tony Gustafsson och uppkavlat för André Jägler, så det som gäller. 26 grader på Råsunda. Klarblå himmel. Fenomenalt läcker sommarsand. Dahl och Leiten är i samarbete. Det blir möjligt. Raja Laxo sätter upp. Tänk för Johan Oremo. Monteiro emellan och Shaban. Monteiro gör en bra sak i den här situationen, eller kanske till och med flera, just att han faller av tidigt och tar ut en säkerhetsmarginal som är 5-6 meter, och därför har han inga problem att avvärja den där passningen mot Oremo. Det är inte sagt att det är det man ska göra vid varje tillfälle en djupledsboll är på väg, men jag tycker man ser nu en tendens direkt i andra halvlek som gäller Hammarbys backlinje, att det är att den ligger längre ner. De vill inte ha in några bollar bakom sig. De vill inte att Jonsson och Oremo ska kunna löpa ifrån deras backar till något som kan bli till frilägen. Dahlberg vann mot Slojotro, så får han en smäll. Dahlberg, frisparken är blåst. Och det där gör ont, som ni ser på Dahlberg. Och Jonas Eriksson kom med en tillrättavisning för den här situationen mot Vladas Lojotro. Rör inte Dahlberg, halkar till i situationen och den vägen får sitt ben och knä i en liten elak vinkel. Fick han inte knä eller så fotleden är det till och med som han vrider till. Lojotros knä där mot underbenen tycktes det nästan på Dahlberg. Jag tror faktiskt att han halkar till med högerfoten och då hamnar han snett och landar på sin egen vänsterfot. De har ju han knappt några ledband kvar i, så det känns. Raja Laxo med lyftningen. Där är många djurgårdare. Armas också. Inte bara en gång utan två gånger om Igor Armas i för mittförsvaret för Hammarby. Oskar Wallström. Mattias Jonsson. Tufft mot Andreas Dahl. Vunnit Djurgårdsboll igen. Dahlberg. Ledbandslös i vänsterfoten alltså. Får fram bollen till Milic. Oremo i bortre delen av straffområdet. Mattias Jonsson som ett kortare alternativ. Milic med lite finurlighet först. Mot David Johansson. Tauer kommer för att hjälpa till och Johansson tar undan. Ingen frispark för Hammarby. Spelet går vidare. Dömt inkast för Hammarby. Här tar situationer om när jag förstår Koivas vill ha frispark i situationen. Eller momenten. Några moment innan Dahlberg också som blir lite ena dragen av Nathan Pauls. Men Jonas Eriksson tycker att nivån ska ligga högt och låter spelet gå vidare. Jag tycker han är duktig, den här Milic, när han utmanar. Riktigt
avig och kvick dessutom och kan tempoväxla. Och där, de gånger han har tagit fart, så tycker jag att David Johansson har klarat av att bromsa upp honom och stå så att säga på rätt tid och följa med på ett väldigt bra sätt. Rafael sticker fram mot Claudio. Oskar Wahlström läser situationen. Svenskan. Men då har mycket skjut i nya ledning med den enda spelaren hittills som är två siffror. Oremo och Dahlberg. Tänk till Petter Gustafsson i kamp med Emil Johansson, och då är bollen till Johanssons fördel. Där är Göran Aral, sportchef i Djurgården fotboll. Det betyder att han har sin anställning i den ideella föreningen Djurgården fotboll. I paus träffade vi ju rådgivaren, sportlig rådgivaren till investmentbolaget till Djurgården fotboll. Ingvar Putti-Karlsson. Som var med och byggde upp Djurgården fram till de dubbla gulden 02-03, men han lämnar innan guldet 05. Eriksson är nöjd med bollen från Milic den här gången. Sjölund och Marcus Johannesson, lågt tempo nu. Och lågt Hammarby. Dahlberg försöker öppna ute till höger. Lojutro är emellan. Så ska Rafael försöka störa Marcus Johannesson som är säker. Och Oskar Wahlström sätter omedelbart bollen på Jan Tauer. Då kommer vi den här gången ute till vänster. Lång boll från Tauer, den når ända fram. Oremos mottagning är bra, så kommer boll i skottet också. Johan Oremo, fin mottagning. Och ska jag säga modet att trycka av direkt också, inte kladda med bollen. Inspark, ja, det var nästan så det kändes lite grann. Vilken var hans debut och succésäsong? Då drog han till på direkten här. Då fanns det direkt i ryggmärgen att avsluta så tidigt som möjligt. Försöket är, tycker jag, helt okej. Okay. Intentionen alldeles rätt, och det lovar gott. Och när Djurgården lägger bollar mot Monteiro, så får man betydligt mycket bättre utdelning på dem, både när det blir nickdueller och som i det fallet bakom, än när man lägger bollen mot Armas. Armas är stark i man mot man spelet. Monteiro har lite jobbigare. 2007 gjorde Johan Oremo 15 mål igen. Djurgården får frispark drygt 33 meter till målet. Och förra gången, när det var 17 meter till mål, då stod ju Rajalax och Sjölund och dividerade. Det slutade med Rajalax och i muren. Fortfarande rakt framifrån mål, men mycket längre distans. Sjölund verkar vilja peta till Rajalax. Det är bara två spelare för Hammarby i muren faktiskt. När de vill jaga Schaban för retur. Hörna Djurgården. Det är matchens blotta andra hörna faktiskt. Kan vi se på en grej. Vi får se om Hammarby fortsätter att använda sig av det här zonspelet där man alltså inte plockar upp markeringar. Då får Djurgården lediga spelare. I första la man bollarna mot bakre ytan mot Dahlberg som sedan nickar in. Då ställer sig Kovas i samma yta. Möjligt att man söker ett liknande alternativ. Ja, Tommy Kovas då, ja. Och så är det Rajalax som ska slå hörnan, och så är det rörelse på Djurgårdsspelarna. Det blir tydligen en annan variant och alla kallas ut till straffområdeslinjen. Därifrån ska de komma med fart. Står Djurgårdarna för sig och Hammarbyarna för sig. När Rajalax kommer med hörna. Full fart på alla. Här är en variant. Här kommer Sjölund istället. Nu är det full fart på alla in i mitten! Ja, nu lyckas bättre fram bollen mot Nilsson Kolsi. Det blir faktiskt inte ens för Hammarby av det där. Sen Marcus Johansson inte fått bollen till Jantar. Det skånska idiomet, han gjorde flera säsonger med Malmö FF, spelade på Hässleholm också. Tror du
tuff närkamp. Det var en del tramp också i situationen, tycktes det. Och Sjölund fick ont. Frisparken är dömd för Djurgården i den här situationen. Han får en tramp på knäskålen från Paulsidan. Och så får Jan Tauer utanför bild en smäll utan Nathan Paulsy. Och det gula kortet ni ser Mats Eriksson står med, det delades ut till Paulsy. Det är hans fjärde varning i år. Han har utvisning på kontot också. Då var han inte avstängd nästa match. Men belastas ju ackumulerad i alla fall. Tauer fick en smäll och behandlas nära sidlinjen här i situationen. Sen tackling nere i vänster bildkant från Pauls sida. Och lätt att man sparkar upp fot och smalben i sulan på motståndaren när den situationen dyker upp. Sydafrikanen Pauls, eller Paulsy som det till och med ska uttalas, har gjort 22 matcher totalt i Hammarby-dressen, 2 mål på de 22. Ett mål har kommit den här säsongen från Paulsys sida, det var Gajs. Ja, då är Tauer klar igen. Håret läggs till rätta, han är strax med i spelet. Milic kommer under tiden med det här inlägget. Tung trafik där inne i straffområdet. Det kommer bli mycket av den här varan mot slutet av den här matchen. Var säkra på det. Det är en hel halvtimme kvar för Djurgården att gå på för att utjämna. Då får Hammarby hålla undan. Armas får undan bollen igen. Gigantiskt försvarsarbete av Moldaven. Armas i eget försvars, egen straffområde för Hammarby. Då Jotro för Nathan Paulsy. Inte många Hammarbyare med i det här anfallet inte. David Johansson har hamnat ute som vänsterback för en stund. Och då har vi Emil Johansson här istället. Högerback. Lightningen. Och så är det Claudio som fick över sig Mattias Jonsson. Och då var den närkampen över. Det här är det full fart för Djurgården och Nyo. Koivasto till vänster. Rajalaxo har med sig alltså Tony Koivasto och försöker skjuta. Men blir glidtacklad i skottögonblicket och avklädd den möjligheten. Han borrar ner huvudet för mycket Rajalaxo i den situationen tycker jag. Det finns ett utmärkt möjlighet om han bara lyfter blicken, tittar lite grann bredare, så hade han sett att han hade kunnat gett Tony Koivasto ett riktigt rent friläge. Rajalaxo igen. Mycket har kretsat kring honom i den här matchen. Jonsson in mot Chaba. Men jösses vilken smäll! Jösses vilken smäll det är i situationen. Mattias Jonsson mot Rami Chaba. Och det är en rejäl smäll. Och Jonsson blir liggande efter den där situationen. Och det är som ni ser ganska uppretat just nu. Och det är ingen egentligen som vet vad som har hänt. En Hammarbyare ligger ner tillsammans med Djurgården och Jonsson. Det är Claudio som spelar försvarsspel mot Mattias Jonsson i den här situationen och tacklar till Jonsson på vägen. Så Jonsson faller in i situationen och därmed också Chaban. Med andra ord, där ska man söka orsaken till det hela, ska man nog titta på Claudio. Nu gör vi det. Jonsson. Där kommer Claudio och tacklar Jonsson, ja, precis som du säger Jens. Och Jonsson går rakt in över Chaban. Och det är Claudio som är anledningen. Det är ju alltså en situation där Claudio tacklar icke-bollförande spelare. Så det där är... Det skulle kunna vara bestraffningsbart. Det där skulle kunna vara en straffspark för Djurgården faktiskt. Och mitt första intryck, till skillnad från dig Jens, var att Jonsson gick mot Chaban i situationen. Men det var inte korrekt, för han fick den. Han blev dittacklad av Claudio som inte fullföljde löpningen utan istället stannade och satte till en aning som vi såg på reprisbilderna. Men alla är goda vänner efteråt i alla fall. Och jag tror att det hela kommer att starta med en frispark blåst för Hammarby. Jag säger tror därför att domarna faktiskt inte gett något tecken i situationen ännu. Nu faller en Hammarbyare igen. Ja, det är Claudio som faller ihop och helt plötsligt har... Han måste byta. Väldigt ont efter kollisionen. Ett tag var ju gåbar i varje fall. Ja, det blir mycket stopp. Titta på situationen när Claudio, han har tydligen ont, så pass ont att han inte orkar fortsätta. Det där kan ju vara... Oj, vad har hänt med honom? Ja, Jonas Eriksson får lite vatten han också. Och det blir omedelbart ett byte, alltså Claudio måste lämna till följd av närkampen och den där situationen in i straffområdet. Och
Mike Sema är det som ersätter i den 65:e minuten. Det ser inget roligt ut när Claudio lämnar. Mike Sema ersätter en 20 år gammal, bara fostrad i Sylvia. Han kom till Hammarby förra året. Det är hans tredje inhopp i Allsvenskan i år. Totalt 9:e matchen att spela för Mike Sema. Han kommer in i stunden på talsegrejerna som han sa. Då spelar vi igen. Och har ledning för Hammarby i matchen med 1-0 mot 0. Tuff närkamp, Lighten mot Milic. Det får gå vidare. Rafael jagar av Mikael Dahlberg. Nya tuffa kamper. Här kommer Hammarby. Emil Johansson där han brukar vara ute till vänster. Full fart mot Sebastian Rajalaxo. Zlojutro finns som ett alternativ, men de kolliderar nästan. Och då får Nathan Pauls istället ta över bollinnehavet. Där är Zlojutro. Men Johansson sätter fart. Får bollen också. Men på rätt sida. Inspelet är förbi till Jan Tau. Så Jonsson i närkamp med José Monteiro. En tuff kamp mellan de två. Det blir frispark för försvarande Hammarby. Det kommer bytet i den 66:e minuten. Mike Sema ska alltså in. Frisparken blås till José Monteiros fördel. Hammarby spelar nummer 3. Dök upp och snuvade Sjölund i den där situationen. Zlojutro, Emil Johansson utanför honom. Får lägga bollen till rätta. Inspelet är mot Rafael och han ska sätta upp för sig själv. Jag trodde att han skulle låta Harris Laitinen få ta hand om avslutet istället. Det tyckte Laitinen själv om inte annat, som gestikulerade vilt för att få möjligheten att skjuta. David Johansson, Mattias Jonsson. Mike Sema i den närduellen med Jan Tower. Bollen till målvakten Wahlström. Tappar boll på mitten. Det kan bli kostsamt det. Rafaels passning på djupet är stoppad. Djurgården istället till en offside-springande Mattias Jonsson. Som ger tummen upp till lagkamraterna. Tycker att det var rätt att skicka bollen på djupet i alla fall. Djurgården oroar. Högt upp i planen. Det blir problem för Hammarby. Bra med Shaban. Offside vinkat, han kom från en offside-position. Rafael, Djurgårdens boll. Halvvägs in i den andra halvleken. En fjärdedels match kvar att spela och Hammarby leder över Djurgården med 1-0. Mattias Jonsson, Sjölund. Här var ju Milic. Jan Tower. Han är kolossalt djupt nere med sitt lag Hammarby. Den här omställnings- och kontringsfotbollen är det de sätter sina förhoppningar till för att kunna utöka det här ledningen de har. Milic fick bollen av Tauer som har full fart till vänster. Sema hinner upp Milic i situationen. Ingen frispark. Lightning Pauls och här Mike Sema. Glömde bollen. Dahlberg. Pang. Lightning. Tacklingssituation mot Jan Tauer. Det kommer faktiskt att bli dömt hörna i den där situationen. Jag ska säga det att jag får just ett besked som säger att det är ambulans tillkallat för den skadade Claudius räkning. Och den första preliminära läkarrapporten pratar om en mjältskada. Och en sådan är ju mycket allvarlig. Och till följd av det har Claudio väntat in en ambulans här i Råsundas innan dömen. Det var besked när det gäller Claudio.
bra information. Vi önskar honom så god bättring det någonsin går. Hammarbys första hörna i matchen kom efter den där rensningen från egen planhalva. Och Andreas Dahl ska slå hörna. Det var ju från en fast situation som Hammarby gjorde matchen sitt enda mål. Självmålet av Djurgården och Johannesson. Och den där är inget fel på den där möjligheten. En strålande räddning av Oskar Wahlström. Mike Sema håller kvar bollen. Här är hörnslagaren Andreas Dahl. Lyftning fram mot Rafael som nickade alldeles nyss. Dahl får möjligheten med vänstern. Hammarby har en viss press fortfarande. Så ser Monteiro för Rafael. Och han med inspelet. Och där är Polsi! Och pannan i det jätteläget hamnar i en inspark för Oskar Wahlström. Händelserik i Djurgårdens straffområde. Bra av Hammarby att bita sig kvar efter den här hörnan och få ytterligare chanser. Rafael är väl den som står för första nicken här och Oskar Wahlström för en fin räddning. Men sedan lite oorganisation i Djurgårdens försvarsspel och en polsig chans som var riktigt, riktigt bra. Lightning. Polsi mötte aldrig bollen men vann ändå närkampen för att sen omedelbart förlora den, så kan fotboll vara. Titta där i nederkanta bild. Missa inte att vi startar Premier League-sändningarna på lördag. Då finns Jonas och Jens och undertecknade i studion. Lång sändning, vi börjar 1 och slutar 8:30 på lördagskvällen. Premier League lördag. Sjölund. Det här kan bli någonting för Djurgården. Daniel Sjölund i vackert växelspel tillsammans med Mattias Jonsson. Men Emil Johansson skickar undan. Dahlberg fick inte kontroll på bollen mot Polsi. Och istället kan Andreas Dahl komma för Hammarby. Slojutro. Emil Johansson. Lång löpning för honom ute till vänster. Orkar han hinna den där bollen? Inkastet går till Petter Gustafsson. Och det är kamp mellan Johansson och Gustafsson i den där situationen. Milic möter Mike Sema. Och så Jan Tauer. Dahlberg försöker sticka in omedelbart på Mattias Jonsson. Hammarby läste den. Dahlberg ser ni tacklingen och frisparken går till Nathan Paulsen. Korrekt frispark, inte för träffen är speciellt hård, men för att satsningen inte är på bollen. Jonas Eriksson återigen på rätt ställe. Vi ser det. Jag tycker liksom att matchen har tappat sin rytm lite grann. Och det blir svårt att få någon riktigt tydlig struktur här under en 10-15 minuters period. Och egentligen så tycker jag Hammarby är vinnarna av det. För Djurgården är de som söker någonting och Hammarby är de som försvarar någonting. Rafael med den där pannan efter bra Hammarby-spel. Och precis som du säger, Jens, det är mer Hammarby nu i takt med att organisationen har försvunnit i matchen. Mike Sema inhopparen alldeles nyss för skadade Claudio. Vackert spelat för Harris Leitinen. Det kommer mera och Pols är ju väldigt nära. Var han nära med nicken nu, så undrar man inte vad han är närmare med den där vänster. Men bollen går till Petter Gustafsson och Djurgården. Jätteläge. Titta, Johannesson är långt fram. Micke Dahlberg har istället flyttat ner som en extra mittback. Och han vet hur nära det var. Tony Gustafsson tycks leda hela Hammarby-klacken. Och det är drag där nere på norra sektionen, såklart. Hammarby leder ju detta Stockholmsderby, kallat ångestderbyt. Med dryga kvarten kvar att spela. Inte var några byten på gång i första hand heller hos Djurgården. Där Jäglers före matchen pratade om att Keba Sisa är en god inhoppare. Och skapar mer tryck i offensiven möjligen. Han har gått fram som forward backen, Sisa. Marcus Johannesson. Leitner läser den före Dahlberg. Det har kommit en hel del ute till vänster här i den andra halvleken. Leiten har lite flax när han får med sig bollen förbi Petter Gustafsson. Sen tog det stopp på Daniel Sjölund. Tanken var god. Mike Sema var helt ren på bortre delen av straffområdet. Och varje gång det blir ett sånt här omställningsläge så vips är det fem stycken grönvita som är med i den offensiva attacken. Och frågan är om det inte kommer att ge utdelning snart.
åtminstone i hetare chanser för lägena finns. Dahl for mellan två Djurgårdsspelare och slog till sist pannan i en utav dem och är till följd av det liggande här. Han såg inte den andra Djurgårdsspelaren som kom och det blev en smäll på hakan det där. Urimo var det som kom och hjälpte Mattias Jonsson i situationen. Och Dahl ska ha vård. En liten Djurgårdsreflektion mot att Hammarby nu har backat ner och tagit ner sitt lag en bra bit i försvarsspelet. Så får Djurgårdsmittfältarna mer tid med bollen och blir lite grann omständigare. Första halvlek fanns hela tiden här djupledsalternativet. Då la de bollarna per automatik och mer direkt. Nu blir man mer omständliga. Andreas Dahl in i situationen och får hjälp av Jonsson. Det är den där situationen när Oremo kommer som han inte har en möjlighet att se Dahl eftersom Jonsson knuffar honom i situationen också. Och därför får han nu behandling. Om ni undrar över speltiden så är det alltid en garanti när Hammarby spelar att man vet när det är en kvart kvar. Det är då de sjunger öka takten sista kvarten. Djurgårdspubliken tycker att Dahl har legat och maskat och är ilsken. Och om nu Djurgården skulle söka en lösning på det här Hammarbys försvarsspel så skulle jag tipsa dem om att de kan spela upp på kanterna, de kan komma med ganska så tidiga inlägg. Och när det gäller just inläggsdelen, om man befolkar framförallt Hammarbys ytterbackar med till exempel Dahlberg, med Oremo, båda två som har varit framgångsrika i luftrummet idag, då kan man skapa situationer. Just nu som man håller på att försöka spela sig igenom så ser det lite grann krångligt ut. Man förlorar ganska ofta bollen och bjuder på den här typen av omställningar. Som du har pratat om tidigare, den här gången var passningen från Rafael för dålig mot Mike Sema. Som inte får bollen nästa sekvens heller av Nathan Paulsey. Här kommer David Johansson och han petar ut mot Sema, men då är Tower där och förstör Semas vilja att spela. Milic och Daniel Sjölund. Djurgården förbereder ett byte och då är det en allsvensk debutant som ska in. Nyförvärvet från Skellefteå nämligen, vi kommer tillbaka till det. Då kommer sprida applåder på läktarplats nämligen, där har ni honom infälld. Han är så ny så han har inte hunnit få namnet på tröjan än. Burlin heter han. Här kommer Djurgårdsförsöket. Rafael skjuter bollmottagare, håller emot och så får Mattias Jonsson över sig. Stenhård närkampspelare. Inte helt ren från Rafaels sida. Och det är en ny spelare som ligger ner, Jonsson den här gången mot Rafael. Och han säger att det inte var meningen och här kommer situationen och vi tittar. Ja, bollen är långt borta och meningen och avsikten är nog inte så farlig, men han kommer in med knät in i Jonssons. Charleston nästa match och blir utbytt och då välkomnar vi in i allsvensk spel i den 78:e minuten Dan Burlin från Skellefteå. Och det är två tidigare Skellefteå FF-spelare på planen i form av högerbacken i Djurgården, Petter Gustafsson, och här alltså nummer 27 Dan Burlin som är 28 år gammal. Han har gjort en säsong med Skellefteå också, förlåt med Åtvidaberg, men de sex senaste uppe i Skellefteå med Bergsbyn som moderklubb och i allsvensk debutant. Men kommer in i spelet. Hur gick det med Jonsson? Ja, han är uppe och rör på sig. Och Hammarby misslyckas med de där chanserna de får i omställningarna. Slarvar en aning i det läget och då kan Djurgården komma istället. Rajalax är framme för att oroa och hjälpa Mattias Jonsson undan Hammarby och Djurgårdsboll hos Jan Kall. David Johansson med dagens tidigaste felträff. Burlins första bollkontakt är den här. David Johansson. Fredrik Söderberg stod redo att hoppa in som ni såg. Och Burlin visar sig vara ett gott tillskott och Emil Johansson får kasta sig fram och göra hörna i Djurgården. Kommer bytet för Hammarby innan vi kan slå hörnan och Fredrik Söderberg ska kliva in. I år har han gjort i allsvenskan och Rafael är det som ska gå ut. Andra bytet för
Hammarby. Och Rafael verkar inte vara ett dugg intresserad av att gå ut och byta. Och då går det ju... Det här är ju tydlig maskning. Rafael vände ryggen åt bytet till att börja med. Och då blev Jonas Eriksson ilsken för han menade på att bytet var påkallat och gick fram och blåste i pipan. Och då lämnar Rafael och Fredrik Söderberg får komma in. Det är ingen bra väger att bli utbytt. Nej, men ett bra sätt att vinna några sekunder på det. Ja, det är som avsikt. Fast situation Djurgården. Med tredje Djurgårdshörnan i matchen. Bublin verkar ingen vilja markera. Han står helt omarkerad utanför spelet en bit. Där Koivas står det. Mattias Jonsson i andra boll. Möjligen! Istället Raja Laxo som kastar sig in i avslutet. Men Rami Shavan får lugna sina lagkamrater. Det är inte bara Kammarby. Många av de här situationerna så handlar det för Djurgårdens del om att få bollen där. Micke Dahlberg är. För han är fenomenal på att vinna de här duellerna. På så sätt skapa situationer runt omkring sig om man inte kan skapa dem själv. Vi sänder IFK Göteborg Helsingborg som nästa match, söndag 16, en tidig match. Avspark 12.30, sändningsstart 20 minuter tidigare. Blåvitt som har 1-1 i Göteborgs derbyt med Örgryte. Parallellt pågående match. Kan notera en positionsförändring i Djurgårdens lag sedan Dan Burlin har kommit in, att han går över som höger yttermittfältare och så sedan flyttar Sebastian Raja Laxo över på vänstersidan och kamperar upp med Jan Tauer nu. Milic var ju på vänstersidan tidigare, den positionen som då Raja Laxo tagit över nu. Sjölund. Den grönvita mellan honom och mållinjen. Borgvästad. Fredrik Söderberg har tagit över Rafaels position som topp. Oj, han kommer helt fel på den där Montero. Micken är dålig. Raja Laxo. Så kommer Igor Armas alldeles ställes närvarande med en halv karatespark undan en gång. Johannesson med något liknande. Polsi mot Toni Koivasto. Tuffa närkamper. Koivasto vinner bollen liggande. Eriksson pekar på bollen och menar på att spela vidare. Tauer finner Daniel Sjölund. Flera Hammarby-spelare faller i defensiven. Det vill säga går ner ännu djupare. Sjölund med klacksparkens hjälp mot Raja Laxo och inspark. Hammarby. Ja, Djurgården i första halvlek. Mot ett Hammarby som hade laget försvarsmässigt högre upp. Skapade betydligt mycket mer. Dels för att man kunde hota in bakom Hammarbys backlinje. Och dels för att man via det spelet skapade mer plats åt sitt mittfält också. Nu när Hammarby ligger långt ner. Så blir det svårt för Djurgården att komma åt ytan bakom backlinjen. Och man åstadkommer inte så mycket via sitt spel. Så för tillfället måste jag säga att jag... Hammarby-ledningen känns förhållandevis säker. Fyra av de fem senaste Stockholmsderbyna i Allsvenskan mellan dessa båda har Hammarby vunnit. 3-1 i våras. Dahlberg tappar höjdduellen mot Monteiro vars nick den här gången var fläckfri. Hålls i undan en bit. Jan Tauer, Djurgården. Dahlberg igen i rörelse och så försöker cykelspark från Johan Oremo. Ingen blåsning. Bollen går till Vadio. Inkast Djurgården. Ökad press av Djurgården nu. Oremo i ett par aktioner här, cykelspark och det här direktskottet också i en svår aktion visar lite grann av det här gamla Oremo. Jag tror att han har varit skadad nu, han hunnit fundera igenom och kanske ja, säkerligen är väldigt spelsugen och har känt som att han har varit i närheten av mål idag. Här är Oremo tillsammans med Mikael Dahlberg där framme. 18 Dahlberg som Jens plussade för en stund sedan. Jag skulle nästan, om Djurgården vill åstadkomma en forcering, flytta Dahlberg längre fram. För han kan vinna de här duellerna och få fast bollen. För spelmässigt ser det dystert ut. Dahlberg som gör sin 100 allsvenska match idag. Ett litet jubileum. 6 minuter kvar tills vi når 90. Men det är en hel del stopptidsminuter kan vi tro, åtminstone 3.
faktiskt inte sett någon publiksiffra. Han har gått mig förbi. Sjölund. Så Dahlberg igen. John Tower fyller på. Raja Laxo är på rätt sida. Mike Sehman vinner på en mål. Jag spelar verkligen, men jag sätter det igen på 17 000. Ja, Söderberg kommer springande mot Sjölund igen i närkampen. Polsi jagas av Raja Laxo. Och de fortsätter ju ha en löpduell. De där båda och Polsis passning är god mot Söderberg som är offside emellertid. Vinkat och Djurgårds boll. En situation som uppkommer på grund av Djurgårdens obeslutsamhet. Raja Laxo kan ta in bollen med första tillslaget med sin vänsterfot. Men väljer att ta tillbaka den på sin högerfot. Och så ser han slutade med att Hammarby får en riktigt fin kontring på köpet. Vi ser att det är god stämning på Råsunda i båda supporterleden. Sjölund förbi Laitinen. Mikael Dahlberg rättvänd, mycket yta. Burlin där ute, inhopparen mot Emil Johansson. Flera djurgårdar i straffområdet såklart. Armas med sin skickliga vänsterkaratespark. Undan med den. Burlin igen. Mot Slojutro som vi inte har sett så mycket av i andra halvlek. 2-27 går i närkamp. Burlin. Och Armas med en vänster åt fel håll. Det är ju ingen bra. Ny hörna för Djurgården. Nu är det press. Nu är det rejäl press av Djurgården mot slutet av matchen. Men Hammarby leder. Och i 50 minuter. Raja Laxo med hörna. Det är mycket trångt nere hos Rani Shravan. Fyra djurgårdare står långt ifrån situationernas. Och Shabba får undan bollen en bit och det är mycket, mycket farligt på den returen. Tower. Flera djurgårdare i rörelse, men Jonsson gick aldrig upp på den där bollen. David Johansson fick se den passera honom. Och de båda, och det är Shabbans boll. Det är bra eller en bra hörna från Raja Laxos sida och bollen blir kvar där nere. Shaman gör det bästa för att få bort den men får den bara en bit. I det läget har alltså Djurgården både tre och nästan fyra spelare en bra bit tillbaka i planen. Och nu när man forcerar de här sista 10 minuterna tycker jag man ska våga offra in, inte fullt alla men väl två till i varje fall. Bravo. Tappar han balansen, Mattias Jonsson på vägen fram mot Igor Armas som får hjälp av Emil Johansson. Jonsson jagar stenhårt. Johansson skickar undan bollen och blåser frispark för Hammarby djupt ner i eget försvarsområde. De verkar vara begränsat kamrater. Nu kommer publiksiffran oss till handa. 15 774 personer. Och då är det den tredje sämsta under 2000-talet. Långt under det snittet de här lagarna bjuder på under 2000-talet som är 24 600. Men då har vi några år under första hälften av 2000-talet där 01-03 när det alltså var 34-35 000 fullsatta match. Ung som gammal, solbränd som undertecknad blekfis är välkommen. 1-0 till Hammarby som för tillfället rycker i allsvenska bottenregionen. De har 19 poäng där, Halmstad också. Då är det 5 poäng som skiljer till Djurgården. Ni hörde Tommy prata om det i paus. Och Djurgården och Gais hamnar i någon egen strid där nere tillsammans med Örgryte. Om det här resultatet skulle stå sig så det är synnerligen viktiga allsvenska fotbollsminuter som utspelar sig just nu på Råsunda. Kommer någon ny möjlighet för Djurgården? Blåst frispark är det. Nej, Dahlberg gjort sig illa i en närduell. Eriksson blåste av just för att han trodde det var någon form av huvudskada. Det var ett finger från Polsi som hamnade i Dahlbergs ögontrakt. Vid huvudskada ska domaren blåsa. Så att om han trodde det så du var dock fel. Ja, då spelar vi vidare igen. Folk undrar nog vad händer då. Ja, 89 minuten och 1-0 till Hammarby. John Tower. Dahlberg ska bollen gå emot. Mängden med spelare hoppar. Dahl tappar mot Johannesson och så kommer läget för Berlin. Och Marcus Johannesson, ska han göra någonting i det här läget? Han kommer med en mellanting. Mellan en riktad passning åt rätt håll och någonting annat. Och då har Marcus Jonsson fått kramp och då blir det ingenting av situationen. Vilket innebär att Jonsson vill byta. Han orkar inte mera nu i värmen. 90:e minuten. Ett annat byte först. Och det är Hammarby som ska byta in Christian Traoré. De
har Hammarby blivit färdigt. Ja, Tommy Gustafsson ser matchbilden tycker jag på ett rätt sätt. Där Djurgården klarar av att skapa tryck och skapa lägen. Det är när man lyfter in eller i samband med fasta situationer, hörner inte minst. Och nu tycker jag han har slängt in allt av den sorten i sitt lag. Traoré har kommit in, Freddy Söderberg har kommit in och gått tillsammans med Polsi, Armas och Monteiro, så är Hammarby väl rustade. Seba Sissa är också in för Djurgården. Och Mattias Jonsson ut. Vladizo Zlojutro gick ut när Christian Traoré kom in. Det har varit så mycket skyltar i luften här från fjärdedomaren. Om jag ser på vår studioman Rundqvist på rätt sätt så är det 6 minuters tillägg. Kan det vara det verkligen? 6 minuters stopptid på Råsunda. Jösses! 6 minuters stopptid. Det har varit en hel del skador och annat. Baksidan på den där skylten som Strömbergsson har funkat inte heller. Eller så är inte Strömbergsson så rutinerad fjärdedomare möjligen. Oaktat det. 6 minuters stopptid på Råsunda alltså. Och 1-0 för Hammarby som anfaller, och Laitinen som prövar. Oskar Wahlström, Freddy Söderberg mot Petter Gustafsson, inkast Hammarby. Ni ser rätt där uppe i grafiken. Det är alltså 6 stopptidsminuter. Det är 5 minuter kvar att spela. Vi är inne på stopptid. Fint samarbete Freddy Söderberg och Laitinen emellan. Oskar Wahlström får visa att han kan också. Emil Johansson petar in den där bollen i straffområdet. Koivas då håller undan. Sjölund. Via Marcus Johannesson. Petter Gustafsson. Men det tar stopp. Djurgården kommer inte upp i den här situationen. Inte den gången. Sjölund. Och så Marcus Johannesson igen. Rakt till inhoppande Traoré. Med hjälp av Andreas Dahl och Hammarby vunnit bollen. Polsi slår bort den. 4,5 minut kvar av stopptiden. Polsi har ju gått ner nu och spelar alltså inte i forwardslinjen, utan ligger framför sina mittbackar Armas och Monteiro. Det är dit som Djurgården då försöker lägga sina bollar, men har inte på sistone vunnit speciellt många av dem av naturliga skäl. Då tycker jag man kan flytta ut en spelare och ställas på Emil Johansson eller David Johansson när man lägger de där bollarna och ser om man kan få en duell som man har större sannolikhet att vinna. Husens 11:e mål det här allsvenska spelåret, och IFK Göteborg 2-1 mot ÖIS på stopptid är ju på det sättet allvarligt med guldstriden igen. Det var frågetecken för Blåvitt som lagt bort lite poäng här och där och haft svårigheter att hämtas efter Pontus Wernbloms proffslykt. Nu leder de med 2-1. Hegler har mycket att fundera på. 6 minuters stopptid ska vi spela. Det är 3,5 kvar. Hammarby leder med 1-0. Fredrik Söderberg mot Mike Sema. Tillkorvar står ju före. Här är Oskar Wahlström. Johannesson mot Sebastian Rajalaxo som har varit pigg idag. Den här kampen mot David Johansson är fortgående. Rajalaxo då, så kommer en brytning av Haris Laitinen på nästan målvaktsräddningsmanér. Slidade till sig bollen på hockeyvis. Polsi, 3 minuter kvar. Söderberg på rätt sida. Han har med sig Mike Sema in i mitten också innan Tauer hinner dit. Och Haris Laitinen kommer också. Söderberg, Haris Laitinen. Hammarby har chans att avgöra matchen. Laitinen. Oskar Wahlström, nu ska han starta spelet snabbt. Mindre än 3 minuter kvar. Vissa på sina håll, det har ju varmt i Solna idag. Helt färdiga spelare. Helt färdiga. Kanske kan det bidra till något misstag åt något håll här på slutet. Dahlberg går upp i den höjdduellen. Emil Johansson mot Oremo. Ingen signal, Oremo får spela vidare. Berlin möter Polsi. Kommer in spelet. Keba Sisa är på bortre stolpen. Djurgården ligger på. Hammarby leder. 2,5 minuter kvar. Mike Sema försöker stoppa inlägget. Tauren är högden där. Vad gör Shaban? Upp och hoppa. Får undan bollen en bit. Var hamnar någonstans? Hos Emil Johansson. Undan med bollen Hammarby. Fortsatt Djurgårdspress. 2 minuter kvar att spela. Hammarby just nu seglar ifrån i bottenstriden. De är 5 poäng före Djurgården. Som är blott 1 poäng före Gais. Ett inspel i straffområdet. Så är det 2 bollar på planen under en stund. Sen publiken kastar tillbaka den bollen som hamnar på läktarplats nyss. Tower in med bollen mot Mikael Dahlberg. Shaban upp och hoppa. Han har den. Den andra bollen slogs undan av en djurgårdare. Mindre än 2 minuter kvar att spela.
hela norra sidan där Hammarbyarna finns spricker upp i kraftfulla stämbandsyttranden. Wahlström. En och en halv minut kvar. Dahlberg får ner bollen till Daniel Sjölund. Djurgården söker avslut. Ceesay får inte fram bollen till Raja Laxo emellan. David Johansson. Freddy Söderberg var inte offside. Spelar vidare. Sjölund. Tony Koivasto. Dahl backar och får en panna i bakhuvudet och blir liggande. Han har inte ryggslutet också. Djurgården med ett nytt inspel. Burlin, och där nickar Raja Laxo bollen. Den lever fortfarande. Mike Sema emot Raja Laxo. Det blir dömt inspark för Hammarby. Och då ser ni själva på klockan att det är mindre än en minut kvar att spela. Hammarby tycks vinna med 1-0. Han är avstängd idag, Fredrik Söderström. Han var i många år i Portugal. Kanske kommer solglasögonen därifrån. Järnpiller, vilket fighting face. Ja, inte minst. Jag tror hans puls gick rätt rejält. Andningen såg inte ut att vara någon avslappnad andning. Han kände för sitt lag och vill så gärna ta Hammarby hela vägen in i mål. Jag tycker Hammarby kan ju med en seger börja titta uppåt. Och man kan dessutom titta framåt på ett rätt så positivt sätt. Man har massvis med nya spelare in som ser rätt så intressant ut. Och som kommer när de smälter in i laget bara bli bättre och bättre. Och nu har man fått lite grann avstånd dit ner till sträcket. Och kan vara lite grann mer avslappnade i sina matcher. För Djurgårdens del ser det riktigt prekärt ut. Man gör en mycket bra första halvlek tycker jag. Och ligger orättvist under i paus. Därefter presterar man en andra halvlek som inte har varit i närheten av första halvleksklass. Mycket tack vare på att Hammarby spelat ett försvarsspel som har legat lågt. Och Djurgården inte haft några nycklar att låsa upp det. Tony Gustafssons Hammarby lämnar det akuta bottenträsket i tabellen. Och Söder bröder glöder igen. Bayern vinner femte segern av sex möjliga mot Djurgården på slutet. Djurgården får sin femte raka förlust. 3-14 i målskillnad på de matcherna och ska fortsätta slåss för sin allsvenska existens i tabellens absoluta bottenskikt. Seger för Hammarby med 1-0 i en match som näppeligen var så kolossalt välspelad men oerhört dramatisk.